Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som Figen. Och det här är Beast Battle Simulator, där vi är på banan nummer 11, The Birds 2. Vi ska defeata birds of the ancient past using their natural enemies, okej? Okay? Det låter väl inte så svårt, tänker jag. Det är alltså stora flygödlor som kommer in här och ska göra kaos med oss, helt enkelt. Det här spelet för övrigt har varit riktigt intressant. En nice touch på typ Tubbs Ultimate Epic Battle Simulator. Här har vi då rutan det får vara. Där har vi fåglarna. Där har vi dinos. Vi tar en T-Rex. Det börjar vi med. Bam! Vad var T-Rexen då? Ja, han har självklart laser. Det är såklart T-Rex har laser på sig. Hörru T-Rex. Ska laser. Är det en turret, din idiot? Laser. Bam, rätt på huvudet. Nu är det Dino Riders Lux. Har ni inte kollat upp Dino Riders så tycker jag verkligen ska göra det. Spinosaurus. Den ser lite farligare ut. Den får en jädra minigans. Jädra minigans. Inte turret sitt trattskaft. Bam. Vad har vi mer då? Brachiosaurus. Ja, men det är en klassiker. Den tycker jag, den ska en kanon. Det blir kanon. Han kommer skjuta sig själv i halsen. Det är sånt som händer. Triceratops. Bam. Det där tänker jag laser. För då tänker jag också Dino Riders. Gammal tecknad sak. Som även fanns leksaker till. Med människor som hade dinosaurier. Mot typ mutanter som också hade dinosaurier. Och så hade de vapen på sina dinosaurier. Håll på. Titanoboa förstås. Ja, du får ju ett shotgun. Du ser så shotgun. Äckelorm. Vad har vi med då? Clubtail. Det är också en klassisk dinosaur. Gear. Du får en flamer. Du ser ut som en flamer-dinosaurie. Close combat. Varsågod. Stegosaurus. Också väldigt klassisk dinosaurie. Du får... shotgun. Bam. Vad har vi med då? Finback. Det är en sån där liten tratt. Du ser ut som en kanon. Så, varsågod. Du ser ut som en kanon. Nej, det gör du faktiskt inte. Sen har vi Raptorn, en av mina favoriter. Och det är på grund av, vad heter det? Filmen Jurassic Park. Jag har inte läst boken faktiskt, som jag ska vara noga. Men där blev det snabbt en favorit för många, tror jag faktiskt. En kompi med minigans. Det känns väldigt aktuellt. Sen sätter jag upp lite turrets för resten av pengarna då. Minigun turret, varsågod. Nu är bara 300 kvar. Ja, det kan vi inte ge mycket för här. Kompis då, Raptor. Nu ska vi se. Sätter upp finback till, utan vapen. Och sen så har vi två kompis till. Som får vara kompisar med den kompisen. Nu blir det brupp krig här. Det blir kaos på direkten. Fåglarna kommer in. Det känns som jag fick alldeles för mycket pengar att börja med. De här stackars flygödlorna har ju inte en chans, tror jag. Eller? Nej, men du! Du gick ju ner! Kom igen, Brachiosaurus. Du lär väl hälsa i alla fall. Triceratops är nere. Brachiosaurus är nere. Alla är nere. Är det någon som lever? Nej, det vet inte jag. Men jag vinner i alla fall. Det var ju tacksamt. Det var easy peasy lemon squeezy. Mums fyller bibblan. Nu vill jag nästa bana. Jag har tryckt space. Tack så mycket. 12. Blood on the snow, armed with only machine guns, face off against a pack of polar bears. Bears, inte bears. Bears är öl, bears är björnar. Jaha, hur ska vi lösa det här då? Machine guns har vi i alla fall. Vad har vi tillgå för djur? Ja, det är en bra fråga. Väldigt långa landningstider här dock. Sådär, vad har vi för animals? Elefanten kostar 800. Vi testar en elefant med minigans. Kör! Gud vad trattigt de här björnarna rör sig. Och elefanten springer in bland björnarna. Björnarna springer dock in ännu mer i elefanten som blir någon typ av elefant. Vad heter det? En sån där råbiff. Eller tante råbiff. Jag bara babblar. Hur mycket kan du göra? Jag vill bara se. Här kommer ormen. Attackerar. Oj vad du äter, oj vad du äter. Det kramar du till lite. Dog du där? Nej, det gjorde du inte. Jo, det gjorde du faktiskt. Tratt. Värdelös.
Okej, jag tror vi får satsa på lite mer svartbjörn. Den mindre kusinen. Okej, den lilla kusin. Börja tratta iväg där. Oh, gud vad ni springer. Ni springer lika trattigt ni. Är det samma modell på dem där, tror jag. Känns lite så. Det blir bara en jädra hög här. Med djur som de kramas ju inte. Det gör de faktiskt inte. Klarade vi där? Nej, det gör vi faktiskt inte. Jag antar att jag losade A. Är det pengar det här? Jag vet inte riktigt vad det här är. Vi säger att det är pengar för att alla ska må bra. Vi behöver en tank, tänker jag. En gorilla. Smask. Han gorilla. Har vi någon som ser bra då? De får bli snipers, de som ser bra. Han gorilla, så han får gå först. Visste ni? Nu får jag låta som att jag faktiskt vet det här. Men jag för mig att den närmsta släktingen till typ delfiner och valar är just flodhästen. Det är lite oväntat, kan man tycka. Vi tar lite dinos också här. Ett gäng kompisar där. Vad är det billigaste? Dog 15. Okay. Nu är det en blandad armé här som kutar in bland isbjörnarna. Och det gnälls från någon, men jag vet inte vem. Min stackars flodhäst här tappar huvudet. Han tappar ansiktet, så att säga. Där har vi en till flodhäst, och han kämpar allt vad han kan. Men där blev han också köttfärs. Det här var lite svårare bana där. Hur ska vi lösa det här då på ett vettigt sätt? Har vi isbjörnar på min sida, undrar jag. Det har vi inte. Men hipporna och rhinosarna klarar sig ganska bra, skulle jag säga. Så att vi drar så mycket rhinos vi kan. Då är 50 kvar. Har vi någonting för typ 20? En ensam kompi. Och två små taxar. Som kaxar. Kom igen nu. Grejen är att jag tror vi behöver något som gör väldigt mycket damage initialt. Nu blev det sämst. Jag tror det är en eller två nordstjärnor som vinner. Och det blir bara slaps av alltihopa. Jag tror det blir fel, va? Hur ska jag lösa det här? Alltså, jag använder ju det jag har. Mer dinos då. Okej. Okay. Clubtail. Bam. Enter the club. Vi kan ta bort den där. Den. Vill jag ha något som gör... Har vi en Stegosaurus också? Det har vi faktiskt. Bam. Fire! Dera moderna... counterparts, eller vad ska jag säga. Smask och se då. De smaskar till där med svansarna, det gillar jag. Fortsätt skjuta då. Stegosaurusen och båda blev ju... Det ser ut som en gråsugga nästan. Ja, det där gick åt fanders. Okej, då kör vi raptorer. Kör! Jag tänker att raptorerna gör mycket skada. Det blir liksom de här slaps... Klarade jag redan nu, precis. Jaha. Det gjorde jag. Vad trevligt. Mums vill i bibblan. Ja, men då... Raptorer. Jag tar om lite. Det är mina bästa kompisar. Mums vill babba. Okej, nu är det Dinosaur. Det är väl precis som i trena, va? Baby fur soccer. Okej. Defeat the dinosaur at the game they invented. Soccer. Nu var det faktiskt inte så att det var dinosaurier som uppfann fotbollen. Utan det är många som spekulerar om att det var kineser och sen snodde italienare. Typ. Ish. Men. Oj. Får vi med Zlatan den här gången? Här har vi Zlatan. Zlatan, varsågod. Sen tänker jag... Vi behöver mycket pengar. Vi har ganska mycket pengar. Tänker så här. Två tunga backar. Smack. Och sen i mål här så har vi taxen Therese. Det var på namn på T. Vi behöver några mittfältare som är hyfsat snabba, men sådär. Och sen så har vi en riktig powerback där. Vi freestylar med lite målvakter här. Det är väldigt många taxar som är kaxar. Så. Ja, Zlatan börjar här, kommer in. Zlatan åker Zlatan på stryk där.
Nej, nästan. Det känns som vi har ganska sekt anfall. Alla på bollen samtidigt. Stackars små vovsingen, säger jag. Kolla vovsingen, han är jättetrött och sover. Och då ska vi se. Zlatan är fortfarande på planen. Zlatan är snabb. Han sprang in i väggen där. Zlatan går in i väggen. Passar till T-rexen som försöker nicka in i mål. Zlatan försöker gå defensivt. Kommer det gå? Kommer det gå? Kommer det gå? Oh, det där var nära att Zlatan går defensivt ner i backlinjen och härjar. Och går på en attack tillsammans med Olof Mellberg, kallar vi då T-rexen. Tycker det är passande. Vem är Olof Mellberg? Wow, där kom T-rexen med ett riktigt fint skott. En av tre T-rexes faktiskt. Och där går det in i mål. Det känns lite random det här. Men jag tror på mitt lag. Jag tror på mitt lag. Jag tror att vi kan ta det här. Det är Zlatan en gång igen med avspark. Våra fina triceratops. Får upp bollen. Ska vi se. Mellberg kommer, nickar. Kutar som en dåre mot resten. Och de här hundarna, de var väl inte så jätteeffektiva kanske. Zlatan är fortfarande vid liv. Men deras offensiva anfallare där, de är helt köttfärsiga. Oj, oj, fin nick där. Kan Mellberg vända upp där kanske? Nej, det gör han inte. Oj, oj, det här blir farligt. Det här blir farligt. Här kommer en av deras T-rexes, men han kommer in i helt fel vinkel. Zlatan kommer. Försöker få upp bollen. Det gör han faktiskt. Han lyckas få upp bollen. Och försöker spela upp bollen nu mot mål. Ska vi se. Mellberg kommer, men kommer inte igenom det dinosauriska försvaret. Där ligger faktiskt en T-rex och inte var så bra. Där gick en jädra hejsan hoppsan. Där blev det köttfärs. Men jag tror på det här. Vi är många fler. Oj, vilket skott! Men där kommer bollen tillbaka. Och vad händer? Vad händer? Nära ögat. Det är så många motståndare kvar nu, för att de flesta har faktiskt gått sönder i små, små bitar. Det är sånt som händer, tänker jag. Mellberg får en liten smäll och där T-rexen sätter in den snyggt, skulle jag vilja säga. Mums, fill i bibblan. Ja, nu är det då 1-1. Och dinosaurierna har väldigt många raptorer i sitt lag. Men vi har taxar. Som kaxar. Oh, det där är farligt, det där är farligt. Kan någon komma och rädda? Nej. 2-1 till Dark. Vi är light. Ja, här var det avspark igen. Kan vi ta kontroll på Mellberg är frågan. Vi tar kontroll på Mellberg. Mellberg försöker spela igenom här. Oj, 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 oj. Oj, oj, det går för Anders. Mellberg, spring, spring. Nej. Och där vinner de. Jag ska försöka ta kontroll på Zlatan då, helt enkelt. Retry. Start. Vi tar en T-rex där. Eller vad säger jag? Triceratops. Jag kan kalla han för Glenn. Det är många som heter Glenn som spelar fotboll. Speciellt i Göteborg. Kan du göra så här bara? Och hej! Han försöker hindra motståndaren här från att... Oj, Glenn åker på strid. Men Glenn fixar svansen där på en av motståndarna som kämpar ändå, alltså. Det är imponerande. Det blev ett slafs. Glenn, kom igen nu. Kom igen nu, Glenn. Du rör ju som att du har ungefär inga leder i kroppen överhuvudtaget. En del leder har faktiskt... Ohoho, deras T-rex försökte där skjuta iväg den, men det gick sådär. Vart är Zlatan? Jag har inte sett Zlatan. Undrar om Zlatan är med där någonstans. Åh! Oj, oj. Alltså han rör ju sig så... Animationen i spelet är ju faktiskt sämst, skulle jag säga. Så snor han bollen från mig. Jag ska kolla. Zlatan. Hur mår Zlatan? Ja, någon av de här köttstyckena kan vara Zlatan. Åh, oh, där blev det mål. Olof Mellberg trycker in den utan att jag såg det. Mycket bra, Olof. Zlatan gör en kickoff igen. Och vi får se hur detta går. För Olof. Bra där, Olof. Nästan skjuter ut den utanför banan. Men det är tur att det är osynliga väggar. Deras T-rex försöker. Det går så där. Olof kommer. Sakta men säkert. Ja, väldigt sakta. Så säkert vet jag inte om det.
Men Olof, han är seg. Olof tacklar här motståndaren väldigt fint. Och får iväg... Oj, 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 vilket skott! Och så kom bollen tillbaka där mot en Stegosaurus. Olof tar och försöker nafsa lite här på en Stegosaurus. Ser hur det går. Och det blev mål igen! Se där, ibland har man flyttat. Jag såg inte ens vem som gjorde målet. Det är sånt som händer. Zlatan kommer vidare här. Byta kontroll. Zlatan. Innan Zlatan blir överkörd. Zlatan, kom hit. Zlatan har 2 i HP. Zlatan mår ganska... Zlatan är död. Oj då. Stackars Velociraptor Zlatan. Oj, oj. Det är inte många som fokuserar på bollen. Vi har en back här som försöker febrilt. Oj, oj, oj. Det var snyggt av de mörka där som tryckte in den. Väldigt lätt. Dålig defense. Defense, grabbar, defense. Kom igen. Hörru du. Så. Vi har ju vår lilla attacksarmé här. Det är vår målvakt som är ute och kör en liten libro-position. Det går helt okej skulle jag säga. Vi leder ju ändå. Oj, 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 oj. En fin tackling där. Åh, oh, nej, nej, nej. Du skulle fokusera på försvaret. Icing, bicing. Bra uppskjutet där av Triceratopsen. Olof Mellberg försöker. Zlatan har vi ingen koll på riktigt. Och nu får han sin stora chans. Passar vidare till Triceratopsen som försöker få upp bollen. Där är Zlatan. Zlatan är vid liv. Otroligt. Oj, oj, Olof Mellberg försökte trycka in den vidare till Triceratops. Åh, vad segt det är att röra de här gubbarna. Och bam! Snyggt skott, men väldigt bra defensivt där från deras T-Rex. Som... försöker nafsa lite på Olof Mellbergs rumpa. Ja, för så gick han ner. Han tappar en fot faktiskt. Och där går vi och vinner. Mycket trevlig match skulle jag säga. Ja, förutom att det är blod överallt. Men det är sånt som händer i djurens värld. Ska vi se, har vi 2 barn och kvar i detta avsnitt? Tänkte jag. Gorilla Gang. The Gorilla Gang has surrounded you in the area. Defend them from all sides. Okej, nu är det gorillor överallt i en arena. Ja, det ska bli intressant att se. Bom, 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 bom. Oj. Vi gör så här först. Shotguns. Bam. Har vi 1000 kvar? Då tänkte jag raptorer. För hela slanten. Kör. Raptorerna sprider ut sig väldigt bra. Mot gorillorna. Våra turrets har inte en chans. Dock. Gorillorna svingar sina armar som jag vet inte vad. De är ju skogstokiga helt enkelt. Jag tror vi får se oss själva som defeated. Gud vad du ser aggressiv ut. Hopp. Det gick ju inget bra. Det gick inget bra alls. Skulle vi kunna ha en turret här? En kanonturret i mitten här då. Sen lite, ja, gorillans naturliga fiendebuffel. Nu gör jag precis. Jag bara sa något. Sen är det ganska taxigt att lägga ut de här eftersom de är så jävla veka. Men det blev ett par taxar också. Bam! Oj vad den missar kanonen där. Jag tänker ändå att det är bra att ha turreten i mitten. Den snipar av ganska mycket där skulle jag säga. Av de här tokiga gorillarna. Och akta vänster i turret. Akta vänster. Ja, nu är du nog körd. Skulle behöva något mer mepprigt, tror jag. Vet inte riktigt hur mycket gorillorna har i HP och hur mycket damage den där gör. Fin romersk arena i övrigt. Vi tar bort den där. Turrets. Laser. Bam. Ja, kan vi fläska på med lite kompis då? Så, varsågod. Är den där accurate för 5 öre? Nej, det är inte. Träffar den någonting? Det skjuter ju över gorillorna. Vad ska med dig till? Eller går den igenom folk? Jag vet inte. Nu kommer gorillorna här i ryggen på turnet och från högersidan. Och det här kommer bli slavsk. Okej. Okay. Det var ju värdelöst. För vi får tänka om helt och hållet faktiskt. Vi gör så här. Det känns ändå som kanonturreten gjorde ett jobb. De andra är mest i vägen bara. Det här var en seg procedur att ta bort så. Clear.
Ganon. Bam. Tänker ändå då är det kanske Clubtail. De kan göra en area of effect damage, tänker jag. Här har vi tre stycken där så vi får placera om dem lite. Bam. Där någonting. Så har vi 400 kvar. Lite vårtsvin. Har vi 80 kvar. Har vi något för 80? Ett litet lejon. Kolla, den där one-shotar ju folk i alla fall. Men... ja, det här ser mycket bättre ut. Förutom att våra dinosaurier lever ju och svingar som dårar. Men det hjälper inte. Om de inte klarar det här nu. Och så svingen till. Det är bra där. Lejonet är fortfarande i... Var i matchen. Är du död? Hur kunde du dö? Nej. Men vet ni vad, kära tittare? Fortsättningen på detta? Ja, det kommer nästa lördag. Ni får jättegärna lämna en kommentar. Tryck gärna tummen upp. Och glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi nästa gång. Så säger jag hej hej!